Tjena, tjena, Magnus här igen. Idag tänkte jag vi skulle utföra lite av ett test av olika limmer. Och jag har hört att både den här Airbrush Cleaner Tamiya och Gripen Remover acetonfri ska funka lika bra, om inte bättre, än de här två. I alla fall den. Och du kommer ju få mycket mer för pengarna om du köper de här två. Så jag kommer göra så att jag har tagit två bitar plastikkard på varje här. Tänkte limma ihop eller kladda ihop dem. Och så väntar vi en kvart. Och så ser vi var vi hamnar. Tänkte ta olika penslar till de två. För de har ju varsin. Ni vet, ni kan det här. Så jag börjar väl helt sonika så med, ta lite airbrush cleaner på här. Som ni ser så använder jag bara skitpenslar. De kommer ju inte användas till någonting efter det här. Det kändes faktiskt som att den bet på en gång där. Där har vi den. Kommer låta den ligga precis som den ligger. Så att ni inte anar något fuffens. Har vi acetonfri remover. Nagellacksborttagning. Där är den. Och här har vi Tamiya cement. Brukar man ju ta om man vill ha det lite. Om man vill att det ska sitta lite ordentligare. Så jag brassar på en hel del här. Och så limmar vi på. Tänk om det här kan bli ett sånt där pengasparar-hack. Sådär. Där har vi dem. De här ska ha kontakt först. Innan man duttar på dem. Så där någonting i den ordningen. Vi lägger den åt det hållet, så ligger alla åt samma håll. Nu ser ni, nu kommer ett klipp här. Och så kommer jag vänta i 15 minuter. Får vi se vad som händer. Om det händer någonting. Hörs snart. Då är vi tillbaka och det är precis en kvart senare. Jag tänkte ta och göra ett litet test med dragtest, stöttålighet. Den här tål ju. Den sitter ju som berget gör den. Det går säkert att få loss den om man liksom, det är klart. Om du lirkar så där, men alltså den sitter, det gör den. Ni ser ju. Den funkade hur bra som helst. Inget oväntat där. Går vi på Tamiya cement, borde nästan funka ännu bättre. Här tar jag i alltså. Jag anstränger mig för att få isär dem. Och det går inte. Nu kommer man ju aldrig sitta så här på en modell, hoppas jag. Men alltså de sitter. Limmerna funkar som lim. Inga problem där. Vi tar den först faktiskt. Oj! Banne mig då!
sitter precis lika hårt som de där två. Skulle jag vilja påstå. Hur är det med stöt? Det lossar inte. Givetvis kommer det lossa om man... Men det hade jag inte tänkt. Jag kan till och med vrida på den lite grann. Röd som en kräfta i ansiktet nästan. Den funkar hur bra som helst. Och så har vi då Gripen acetonfri remover. Vad tror vi? Jag provar. Banne mig. Jag töjer till och med plasten här. Wow. Vad var det du hette, Sven? Jag är ledsen, men jag kommer banne mig inte ihåg ditt namn. Men du är admin i modellbyggegruppen. Jag har alltså modellim på ICA i närheten. Det var häftigt. Jag tänkte gå och hämta ett kvitto. Och så ska jag se vad den här kostade, den här flaskan. Den här kostade 109 kronor vid köptillfället. Jag kommer att klippa här, för jag ska springa och hämta ett kvitto bara. Två sekunder. Ska vi se. 20,90. För 150 milliliter. Kontra. Vad ligger de på? 50-60 kronor, va? Hur mycket är det i? Står det inte hur mycket det är i? Manufactured in Japan. Keep out of the reach of children. Det står bara inte hur mycket det är i. 40 milliliter. 40 milliliter för cirka 50-60 kronor. Eller 150 milliliter för 20 kronor. Valet känns ju ganska självklart faktiskt. Så jag kommer nog börja använda den där. Och ni kan börja spara pengar ni med kanske. Jag hoppas ni har tyckt om videon. Det var det lilla testet för idag. Får ni ha en fantastisk dag. Prenumerera gärna på kanalen. Adios!